Skål. Skall. Vilken tank siktar vi på? Nedre. Nej. Över istället. Vi kan hoppa in. Så man hoppar på mig. Stanna. Tack. Linjen. Ja, jag frågar när man ska. Det var man inte. Nej. Ja, han droppar sin... Springa upp till H istället. Springa upp och dö. Ja, typ ingen ammunition kvar. Har du varit så upptagen? Fan, sjukt fan. Jag tar nästan allt. Jag dog. Ja, fan, var en till. Duktig man är på att titta. Ja. Du får öppna den här små ljusblå du har i ansiktet. Skjuter en, då är det inga kvar. Där var han ju. Nej, varför hoppar jag? Jag trodde jag var mycket närmare. Han var stört. Thank you.
Kom här, kom pappa. Nej, men vad gör du? Vad fan? Vad dumma där. Här då. Tog ju yeah. Jag får tappa den. Åh, oh, tack. Jag räddar med den. Där är överallt. We've just neutralized objective backup. Bra. Ja, det kan vara bra. Jag har ingen nappor på nu. Norpa är från fiende. Ja, jag får göra det. Någonting va? Tack! Fler runt omkring er så passar. Heads
fel på den där syllekorgen som du säger. Ja. Det är en retard. Jag ser. Du är en love på gott. Jag behöver dig att attackera det här målet. Laven har 26 i hälsa. Fick jag smiska Ernst. Listen, we have just neutralized objective Foxtrot.
Med granater uppifrån deltahållet. Se ju för tanken som är på din vänstra sida. Lavi på väg från golf till F. Han har varit C4. Jag byter nog från eller till support. Beacon nära på golf. Någon bakom mig, vad fan. Man måste ha någonting precis i kanten vid det. H där också mot det. Ja, jag vet vad det finns i spawn beacon också.
objective has been neutralized. Ja, men vad fan. Var mixen? Jason, 急救包！
是你的，快去拿。 Vi satsar på Bravo kanske. Ja, jag hoppar det just nu. Okej, okay. Jag sätter ut den. Eller golf. Jag kör fort, jag tar den. Så fort du försvinner några sekunder så tar vi det Det är fler. Oj. Aj, död. En tank också. Ja, en tank och en... ZBD också. Oh, fuck. Ja, tack. Ja, jag kommer snart. Jaha. Objective Bravo has been neutralized. Driver,
is now under our control. 我需要你攻击这个目标. I have eyes on the enemy vehicle south of your location. 需要你攻击这个目标。 A hostile missile is inbound. The objective was neutralized. 你要保护这个目标。 Transport helicopter på G. 攻击这个目标。 Objective Foxtrot is neutralized. Enemy breached our network. The system is going down. 你的，快来拿。 Han må jävla, det var mer än en där. Surprise, motherfucker! Ja, typ. Oh, jävla. Det gick fort, det. Ja, sniper kan vara också i bergen. Vi rider ut oss. Ja, oh, där var sniper. Nej, han fick mig med. En teaser som jag sköt. Tank på gehör, ja. Här är den stack. Kom med. Drop ammo, please. I don't have FC4. There you go. Thank you. Bravo, I can make two C4 and after you try to kill him, but I don't know. I just put my C4 on the bridge. I will try. They're destroyed. Nice. Sniper shooting at us. He... Oh fuck. Sorry, bro. There's a LAV as well on Bravo. Fuck! It's not easy. That's so stupid. I got your spawn beacon as well. I want you to protect this target.
people at... yeah, what's... Ja... Kom jag från golf, eller? Yes. Be advised, we just neutralized objective Charlie. Ian. Fick någonting? Ja. Inte den sista någonting. Sluta kasta granater på mig. Ta han. Bra, duktig sopa. Ska jag ändra till suppressor. Och magnifier. Oh fuck, I will shoot first. Wolf, chopper. Yeah, I'm suppressed. Is it all this? Not all. Bakom dig i sten. Är det nere, runt eller? Vad fan är jag? Jag går på tak. Och så dumma helikopter. I can destroy this. Okay. Yeah, PLD. I didn't see him. Help! Okay, I kill him. Yeah. Good! I'm just scared. I think... I just spawned and I hear you shoot. You spawn, he wanna kill me. He spawn after you spawn and after. One moment, please. Okay, I will die. That was a strange moment. Over there, save it. Ja, det är bra sten. Just east of where you are at, there appears to be a hotel, LEV. The objective has been neutralized. Ah!
up, we have neutralized objective Echo. Stop where you are. It appears to be a hostile agent soldier. Vad gör du där bak, Sten? Sten? Är det kvar, Sten? Do you have support? Tank here. Yeah, I have it. It's killed. It's a LAV here somewhere. Yeah, probably.
I want it. AA on Bravo probably. Okay, I got C4. Oh fuck, I need to spawn point. Oh, okay. Oh, AA on the lower right side. Okay, guys, I go eat. Good Take luck. Care.